Så där. Triangeln ABC då har hörnen A 30 grader, B 80 grader och C 70 grader. Hur stor är yttervinkeln till B? Och Nu är det ju så här att yttervinkeln det är ju en sidovinkel till vinkel B. Så vinkel B tillsammans med yttervinkeln de ska bli 180 grader. Om jag ritar en triangel. Nu är inte det här säkert att det här blir exakt vår triangel som vi har. Så där. Så om vi säger att det här är B. Det där kan få vara A och det där får vara C. Så kommer den där då att vara 80 grader. Så och Den här yttervinkeln här då, tillsammans med 80 Det är det som blir då. 180. Så den här yttervinkeln är 180 minus vinkel B som är 80 grader. Och då får jag 100 grader till yttervinkel. Så yttervinkeln till vinkel B är 100 grader.